Programmet presenteras i samarbete med Dina Försäkringar Värmland, bolaget med din nöjdaste bilförsäkrings- och företagskunderna. Erik Elm vill byta namn till Andersson. Ja, visst. Peter Larsson till Niklasson. Peter Niklasson. Okej. Okay. Ann Eriksson till Al. Ann Al. Ja, antar jag. 556. Det var jag. Ja. Välkommen till Skatteverket. Vad kan jag göra för dig? Ja, tack så mycket. Men jag har tänkt att jag skulle byta efternamn. Jag har hört att man får göra det nu för tiden. Ja, det stämmer bra. Ja. Vad hade du tänkt att byta till? Ja, först och främst så heter jag ju Berg Stenberg. Berg efter mamma och Stenberg efter pappa. Okej. Okay. Ja. Och i förnamn? Sten. Ni heter alltså Stenberg Stenberg? Precis. Yes. Okay. Har ni några fler förnamn? Ja, Pierre också. Så mitt fullständiga namn är Pierre Stenberg Stenberg. Okej. Okay. Och vilket efternamn hade ni tänkt byta till? Jag hade tänkt Hård. Ni vill alltså heta Stenhård? Ja. Har ni någon i familjen som heter Hård? För det är nämligen så att det redan är ett efternamn, så du behöver ha någon i familjen med det namnet. Har ni det? Okej, okay, ja, nej, det har jag faktiskt inte, tyvärr. Men du har ett annat förslag. Ad. Ad? Yes. Stenad? Nej. Nej. Nej, det var inte så bra, nej. Det kanske vore lite olyckligt. Ja, kanske det. Ja. Men du har inte bara tänkt att ta bort Stenberg då, så att ditt namn blir lite kortare? Nej, ja. Men Stenberg... Det låter väl lite gammalmodigt och tråkigt, va? Ja, kanske. Jag skulle vilja heta något modernt, liksom. Jag kanske ska byta förnamn istället. Du! Alla ungdomar brukar ju säga att saker är fett bra och fett coolt och sådär. Jag kanske skulle kunna heta Fett i förnamn. Fettberg. Nej. Nej, just det. Jag tänkte inte riktigt så långt, nej. Nej. Ja, nej, men du, jag kanske ska ta och strunta i och byta namn istället. Det verkar svårt det här. Ja, det kanske är lika bra. Jag bytte namn en gång och det var inte så lyckat. Ja, så vad heter du? Stig upp. Ja, jo, jag står redan. Ja, det är mitt namn. Ja, precis. Och när jag gifte mig igen. Frugan tog ju mitt efternamn. Ja. Ja. Linda upp. Mm. Och hennes barn tog ju också mitt namn. Väx och Tina. Nej. Väx och Tina. Nu smattrar klackarna igen från bruna kängor som déjà vu från tider som vi trodde flytt. Nu går en iskall vind från förr längst husens längor. Det vi trodde död får liv igen på nytt. Som bruna spöken ifrån gamla sämre tider, från under stenarna de åter kravlar upp. Små rädda människor som hemska planer smider, när de samlas i en farlig hemsk brun tro. Vi levde lyckliga och alla hot var glömda. Vi trodde faran dött för
kröp de alla fram igen. Försöker lura oss att de är som vi andra, har på kostym istället för en uniform. Men när de ut i sina kläder blivit varma, planerar de att rasa allt vi byggt med stål. Nu är det dags för oss att stämma ut. Apati och ge dig inte själv den där offerrollen, så släpp din rädsla så kommer du bli fri. Hej och välkomna till Aktuella dagsfrågor. Programmet där vi tar upp aktuella dagsfrågor. Kvällens fråga handlar om Frankrike. Vart är Frankrike på väg egentligen? Är Frankrike på väg framåt eller bakåt? Är Frankrike på väg uppåt eller neråt? Är Frankrike på väg åt höger eller vänster? Här ikväll för att hjälpa oss att finna svaren på alla de här svåra frågorna så har vi en väldigt speciell gäst. Frankrikes president Emmanuel Macron, välkommen in. Hallå. Hej, vem är du? Macron. Va? Ja, jag är en Macron. Men vad ska det här föreställa? Jag ska föreställa en Macron. Kan någon komma in och förklara det här, tack? Och då är det något problem eller? Du ville ju ha en Macron att intervjua. Nej, men jag sa Emmanuel Macron. Frankrikes president. Okej. Okay. Då kanske inte du kommer att gilla nästa gäst heller faktiskt. Va? Kommer inte Theresa May? Theresa May säger du, ja. Ja, precis. Storbritanniens premiärminister. Kommer hon? Nej, men vi har en cupcake. En cupcake? Ja, du vet, en sån där liten muffins, vet du, med glass. Ja, men herregud, jag vet vad en cupcake är för något. Men hur får du Theresa May till cupcake? Jag tyckte du sa tiramisu. Och jag hittade ingen tiramisu, så jag tog en cupcake istället. Hej, hej! Hallå. Nej, men... Jag försöker göra ett seriöst debattprogram här, så kommer in en massa jädra bakverk. Men då kanske inte är någon idé att vi tar in den sista gästen överhuvudtaget. Nej! Hallå. Jag gör ett seriöst politiskt debattprogram med världsledande politiker och nu är jag inkastad i Hela Sverige bakar på steroider. Oh, Hela Sverige bakar, det är bra grejer det. Nej, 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 det är det faktiskt inte. Alltså, nej, jag kan inte vara med på det här längre. Jag drar. Har du bokat Johan Östling också eller? Ja, men vadå, du vill ju ha gäst. Hörrni, ska vi ta och sjunga en sång? Ja, men
bara den inte går i baktakt. Och bara får betalt så. Ja. Jo då, vi får deg. En bagare var. Nu kör vi. Ja. Se upp i bageriet, nu så har vi fått vår frihet. Nu ska vi visa er hur man bakar. Det är fullt med sprut i spritsen. Om du fattar den här vitsen, är du smartare än han som är i trumpen. Om du önskar politiken kommer du att bli besviken, för vi fastnade ju alla här i smeten. Vi kan inte rå för det att vi hamnar i smöret. Sockermjöl och grädde i en smörad skål. Ska få se på andra bullar, för pengarna de rullar. För barnprogram på tv, det vill ju alla se. Du kan tycka det är trist, ja, när vi knäcker dig och viskar. Men det är härligt när den kommer upp ur ugnen. Det är dags att dekorera dig på slösset lite mera. Så gör vi snart din muffin till en cupcake. Man får inte vara en seger när man knålar åt med degen. Låt det stå i äsa en gång till. Vi ska få äggvitor som en riktigt tuff konditor. Så ska marängen läggas på en plåt. Sen tänker vi på barnen, bakar extra havlefransen. Bakas kexen och en riktigt god Napoleon. Alla tycker den är läcker, nästan lika som vår knäcker. Men all vår fika är ju extra go-go. Sen öppnar man munnen, det är som man öppnar brunnen. Hela salen brakar loss och stiger mera. Sken med på detta darren och man slukar skumcigarren. Sockermjöl och grädde i en smörad skål. Det är bara glada dagar, det är inte någon som klagar. För barnprogram på tv, det vill ju alla se. Tjubidubi, tjubidua. Vart kommer han nu då? Rakt fram som vanligt. Ja, men då kan jag inte sitta där. Fattar du väl? Herregud, det här är min finaste sida. Ja, men det blir ju den sidan som. Ja, men du måste vrida den. Ja, okay. Vet du vart hon är någonstans, eller? Ja, hon kommer. Men hon kommer, vi ska börja nu. Mm, här. Men. Mm, det blir bra. Ja, jag skulle inte ha börjat med den där dialekten i alla fall. Nej, men jag sa ju det. Ja, men nu kan jag ändå inte göra något direkt, eller hur? Ursäkta, hej. Alltid sen. Nej, men du ska ju lyssna när jag säger någonting, för jag är den som står för visdomen här, känner jag. Ja, så säkert. Det är bra att du lyssnar på mig. Ja, är ni klara, eller? Ja, jag är. Ni är redo? Ja. Okej, vi är alla på plats. Bra, vi är live om 5, 4, 3... Hej och välkomna till Sverige har talang. I kvällens program så kommer vi att börja med att ta in vår första deltagare. Här kommer han. Välkommen in, Bose! Tjena allihopa! Jo, det är så att jag har en polare som heter Arne. Och han är alltid så himla frösen, vet du. Och så brukar han gå runt där i sin fjällrävenväska. Vet du vad vi brukar kalla han? Chili con carne! Fattar ni? Chili con carne, du vet konken! Ursäkta, men nästa tack. Ja. Jättebra jobbat, tack så mycket. Ja, vi förstår. Ja, vi förstår, jättebra. Vi tar in våra nästa deltagare. Varsågod, du kan börja. Nu. Ja, nu, du kan börja. Min tyska polare vill inte gå in i små kyrkor. Men det rör inte mig. Det är klaustrofobi. Nej.
Men idag hade jag jättesvårt att ta mig hit. Vägen var jättedålig. Vilket är konstigt. För på kartan var den utmärkt. Okej, okay. Jättebra jobbat och gratulerar. Juryn har överlagt och du kommer att få en andra chansen. Wow! Typ som i Mello. Ja, precis som i Melodifestival. Med en andra chans känner jag mig typ invincible. Som Carola skulle säga. Du, ursäkta, efter den där vedervärdigt dåliga kommentaren så är du tyvärr diskad. Vad tråkigt. Ja. I can't go on. I can't go on. When you look this freaking... Ursäkta, nu är mitt tålamod väldigt nära bristningsgränsen. Kan du snälla gå av scenen? Det här är ju orimligt! Så, okej. Ja, hur tyckte du att det där gick? Tja! Det var ungefär som den gången då jag ärvde en bensinmack. Jag fick själv. Tack så jättemycket. Vi tar in våran nästa deltagare i det här programmet. Välkommen in på scenen. Ja, hallå, hallå. Mitt namn är Magnus och det här är Brasse. Ja, jag hade tänkt att säga lite skämt, men det är ju ingen vits. Okej, okay, Magnus, hur tyckte du att det där gick? Ja, men lite som ett barn på 1,5 år. Går gärna, men inte så bra. Jag tycker det gick som på räls, ja. Jag tyckte också det var lite grann som SI, fast under en snöstorm. Nej, men nu får du ge dig jury nummer ett. Såg du inte hur han i segmentet med brassestolen drog en parallell från ett barnprogram från en av våra konkurrerande kanaler? Det var ju jättebra! Låt mig säga så här. Ja, du är som tallriken i skåpet. Du är diskad. Yes! Nej, men, nej! Fel, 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 fel. Tycker hon, ja! Ja, okej, okay. Lite tråkigt avslut på det här programmet. Men å andra sidan, jag kan garantera att det här var absolut sista gången som vi sänder Hela Sverige har talang från Göteborg. Programmet presenteras i samarbete med Dina Försäkringar Värmland, bolaget med din nöjdaste bilförsäkrings- och företagskunderna.